vecka på repen idag då? Jag tyckte att det var otroligt rockigt. Jag tyckte det om. Och jag tycker om den living on a prayer. Man kan ju ha stativ här. Så. Och Vad tycker du om det här temat då jämfört med andra? Det är en roligt tema. Yeah man, det blir någonting man är avslappnad på scen. Man kan springa runt. Man kan inte hoppa på folk för att det är inte en konsert för 50 miljoner. Men kanske jag provar hoppa typ på folk. Och då. Förstår du vad jag menar? Hur Freddie Mercury är då? Nej, kanske jag kom typ så här på golvet.